Kör vi? Ja, visst. Japp, då har vi kommit vidare på torskfisket. Och kanske någon långa, vad har du där? Jag har sett att du har två spön här. Är det ett billigare och ett lite dyrare alternativ? Ja, det här ligger ju runt. Alltså, när du fiskar på vrak så krävs det rätt mycket av grejerna, va? Ja. Det, du sätter mycket, det får hålla. Här har vi ett vraksätt som ligger på inklusive 250 meter flätlina för 2000 kronor. Och det här klarar du mycket fiske med? Allt här ute. Gör du. Det funkar alldeles ypperligt. Hur många meter tog detta, sa du, i? Alltså om du ska fylla den från botten upp så rymmer den här 1200 meter flätlina. Se där, ja. Men det är en spakbromsad rulle. Bra broms. Spöt är ett 2040. Gjort med en glasfiberkärna och så lindad kolfiber ovanpå. Då. Ja. Så, och det är one piece så att det går aldrig sönder. Se där, ja. Det är riktigt bra. Och här har du ett annat alternativ. Ja, det här har du ett värstingssätt då med en tvåväxlad rulle och ett solidkarbon. Mm. Och detta är ju ett 50 plus spö. Alltså det är Gustav. Det är så här, det finns två skolor att gå. En del vill ha mjuka spön. Ja. Men jag tycker inte om det för att jag vill ha väldigt toppiga spön. För att jag vill att det svarar. Ja. Och detta svarar på pirkar upp till 700-800 gram. Åh, herrena då. Men det är lämpligt ifrån 300 till 800 gram det här spöet. Det är lämpligt kanske upp till 500 gram, va? Men om man nu tittar på den här, det här förmodar det kostar ju några tusenlappar, ja, här. Vad ligger detta på? Rullen ligger på 3,9 och spöet ligger på 1500. Om man nu investerar detta så är det väl även en Norge-kombo? Ja, det är Norge-kombo. Det är bägge två. Så du kan ha dem till jättemycket fiske sen? Ja, jajamän. Du klarar ju precis allt med denna. Se där, ja. Vad, om man nu ska fiska lite torsk eller långa, vad har vi då för grejer på kroken så att säga? Vi har ju ett signum här, det är ju de här rosa bläckfiskarna. Mm. De är ju helt outstanding. De är, alltså det är de här du det är de här du pratar om. Och tacklet, klipper isär det här tacklet. Och så får du tre, för vi kör bara en upphängare när du fiskar vrak. Och så pilken längst ner och så en gummimack under pilken då. De här, finns de även i mindre storlekar som du kan använda till annat fiske? Så de har ni i alla storlekar så att säga. Men just den här 8-0, den är ju grym på vraken. Se där, ja. Du vet att vi har 1500 vrak att fiska på runt om här, eller? Ja, det visste jag inte att det var så många. Sen har du lagt fram något annat här. Ja, det här har du vanliga gummimack. De finns i fem färger. Men svart har jag en förkärlek till. Mm. Och endera sätter du den som en upphängare eller så tar du bort trekroken på pilken och så sätter den under. Under pilken, ja. Där. Och där har du en bra pilk. Och när vi pratar pilka så det har ni ju mängder av här. Men är detta en som du tycker är bra? Det som ni ser då så är den alltså fasad här. Den har ingen kant, den går fort ner. Ja. Och det är viktigt. Det är det handlar om när man fiskar vrak. Jag kan säga så här, 80-90% av alla vrakerna ligger i nord-sydlig riktning. Men vi driver oftast åt väster eller åt ost. Ja. Det är sällan du driver norröver eller söderöver här ute, va? Och då är båten kanske bara 10-12 meter bred, men den är kanske 100 meter lång, va? Eller 50 eller vad det nu är, va? Till där, ja.